Vi ser hur det här går då. Upp för oss och slingan. Det brukar vara så jäkla blött. Men nu finns det inte ett spör av vatten. Jag brukar alltid åka den här och vara genomblött när man kommer ner. Det var inte länge sedan vi var och rensade upp den här. Det finns en liten allé här, eller vad man kan kalla det. Men jag är alltid piskad här. Det ser ut som att jag har växt igen lite. Tog inte med mig såga, det var bra. Den här stigen är bra. Han har egentligen allt man vill ha. Förutom lite höpp. Det var gött att ha någonting mitt i skiten. Men för att vara en helt naturlig stig så den är helt okej. Okay. Tänkte jag försöka ha lite fart. Ja, spindelnät. Försöka ha lite fart och se det som riktig träning. Det är dumt om man är själv i och för sig ifall det händer någonting, men fan. Måste göra lite roligt också. Upp till sten i partier. Här är faktiskt rätt roligt tekniskt. Jag tror den här åsenslingan här, den här delen ska vara riktigt rolig att köra tävling i. Med en bara fixter jag blöt hörlar. Och lite spång. Normalt sett så här kan man ju. Det går inte att cykla här. Det är så blött. Och nu är det är så jävla tört så att man vet inte vilken linje man ska ta ens. Ja, vi får se. Ska jag försöka köra hela i ett svep utav att kliva av cykeln. Hela det här 50 meter när jag cyklar någonting brukar vara riktigt blöt här också, men det är så jävla gött på ett sätt att det inte är blött, men ja, och det här är inte lagat sen sist jag var här. Det måste vara svårt att sätta ut lite resurser här i kommunen och göra någonting. Jag tänker på nästan dagligen hur mycket möjligheter det finns här. Om vi var ett gäng som kanske cyklar mer ofta här i backen. Och sen att kommunen vill hjälpa till och fixa stigar lite grann. Det är väl faktiskt deras stig det här. Men ska det hända så får man väl göra det själv. Fan vad gött det fläktar. Jävla vad gött. Kan inte bli bättre förhållanden än det här egentligen. Jag går upp en våning och ser. Den här vacker utsikten. Hagfors kommun. Fint. Här är det fan byggt nytt golv. Ska se hur det går då. Åsenslingan norra hela vägen. Försöker ta det relativt lugnt så alltså man körker efter halva.
Det kommer jag bli göra ändå, men... Det brukar vara så jävla mycket vatten. Här också brukar vara massa vatten. Det är gött. Ja. Det är så de aldrig åkt den här stigen törr. Okay.
Jag har knakat i styrdagarna. Gött. Så. Fick mig inte en krasch på slutet. Men det skulle ha höll ihop. Det knakade bara lite väl mycket.